Ja, Marcus, vilken match ni bjuder på? Ja, tycker jag väl två perioder är sådär, men tredje så tycker vi spelar som vi ska och det var kul, det var kul. Ja, hur skulle du summera kvällens match? Vad sa du? Hur skulle du summera kvällens match? Helt okej, okay. Lite slaviga med pucken, men en vinst är en vinst alltid. Ja, två mål för dig här ikväll, ta oss igenom situationerna. Ja, första är powerplay, Emil står riktigt bra framför mål så jag försöker bara skjuta den in där och den går in och andra försöker bara vinna duellen framför mål och få en öppen kasse, så det var ganska två enkla mål om man säger så. Och vad säger du om stödet ni har fått här ikväll? Helt magiskt, det är detta man har saknat när man kommer hit här. Det är man älskar att spela här. Och hur är det att avsluta veckan med en vinst här på hemmaplan? Nej, det är jättekul. Speciellt här första hemmamatchen, det är bra tryck och mycket folk och SM-guldhissning och allting. Så det är klart att vi ska vinna här på hemmaplan, vi ska vara starka här i år. Tack så mycket Marcus och stort grattis till segern. Tack så mycket.